igen om en funktion som heter studioläge. Ett verktyg som jag tycker är ganska bra att använda när jag vill få kontroll på liksom, om jag ska växla mellan olika scener eller mellan olika inställningar inom en och samma scen. Och jag vill se hur det ser ut innan det publiceras i inspelningsvyn, alltså det som spelas in. Då flyttar jag upp min bild här igen för att vi ska se de här alternativen här nere, och så ser ni att det finns ett alternativ som heter studioläge. Så kan jag flytta ner mig själv igen lite grann. Då ser ni att jag fick upp två stycken fönster här. Då har jag ett som heter förhandsvisning och ett som heter program. Och det är det som ligger i program som är det som kommer spelas in. Och allting som ligger i förhandsvisningen, det ser bara jag. Och det här kan ju vara bra till exempel om jag vill ha, vi gör så här. Så, nu startar jag min inspelning genom att jag har det här hej och välkomna startvyn, kanske, beroende på hur jag vill att den ska se ut. Och samtidigt som jag pratar lite grann här så vill jag se hur, okej, nästa del i, nästa moment i min inspelning kommer vara när jag går in i min scen, nästa scen här då. Och då samtidigt som jag pratar om, jag har lite simultan förmåga här, vilket jag inte har jättebra såklart, så kan jag hålla på och förbereda den här lite grann. Det här läget är ju liksom egentligen anpassat för att det sitter en person och liksom hanterar det här programmet samtidigt som någon annan håller i ställningarna på i själva inspelningen. Så att om jag hjälper dig till exempel att spela in en lektion, då kan jag sitta med det här programmet och hålla på och förbereda nästa scen medan du står och pratar. Men jag kan också använda det för mig själv. Och jag gör det ibland för att jag tycker att det gör väl ingenting om jag stakar mig lite här samtidigt som jag håller på att bygga nästa scen. Alltså så, det är väl ingen som bryr sig om att det inte är perfekt alla gånger, typ som den här inspelningen då. Så då vill jag, och så ser jag här i förhandsvisningen nu att i nästa scen så syns ju inte jag, men det vill jag. Och det är ju för att jag har släckt min kamera här. Så då tänder jag den för jag tänker att jag vill synas direkt när jag kommer in i nästa del i inspelningen då. Så jag fortsätter att prata på och har sagt hej och välkomna, nu är det dags att köra igång lektionen. Och då trycker jag på övergång. Och då växlade jag, så det som tidigare låg i förhandsvisning är nu det som syns i själva inspelningen. Och jag kan då samtidigt som jag håller på med någonting här börja bygga nästa vy. Och då kanske jag vill, varför jag skulle vilja det, att nästa övergång här så ska bakgrunden vara ändrad som ni ser. Det har blivit något lite konstigt med min bakgrund ser jag, för det är svart rand längst ner. Spelar ingen roll. Så här kan man också laborera och leka sig fram till ett bra resultat. Om man tycker att det här var en bra funktion så använder man den. Om man inte tycker att det är en bra funktion, om man bara tycker att den rör till, så struntar man helt enkelt i studioläget.